Lägg slipsen runt halsen, rätt sidan utåt. Kryssa den aktiva delen över åt höger, under åt vänster, över åt höger, under åt vänster, över åt höger, upp genom mitten, ner genom öglan. Dra åt och rätta till. Lägg slipsen runt halsen, rätt sidan utåt. Kryssa den aktiva delen över åt höger, under åt vänster, över åt höger, under åt vänster, över åt höger, upp genom mitten, ner genom öglan. Dra åt och rätta till. Lägg slipsen runt halsen, rätt sidan utåt. Kryssa den aktiva delen över åt höger, under åt vänster. Över åt höger. Under åt vänster. Över åt höger. Upp genom mitten. Ner genom öglan. Dra åt och rätta till. Kryssa den aktiva delen över åt höger, under åt vänster, över åt höger, under åt vänster, över åt höger, upp genom mitten, ner genom öglan. Dra åt och rätta till.